Så, hästen var lite värd efter loppet som gick i beger sig till stallet. Men vi har glada ägare här som får priser från Atea. Det blir mycket priser till Stefan här. Grattis! Tack, ja. Vi vänder oss uppåt där så har vi kameran. Ja, hade du förhoppningar på förhand? Förlåt, om jag hade? Hade du några förhoppningar på förhand? Ja. Det har varit lite galopp i raden. Efter förra loppet då hon låg här i den sista kurvan sist så var jag på väg att ringa hem och säga det sket sig. Men det gjorde det inte? Nej. Vad kändes du 350 kvar när Micke började hitta ut? Ja, jag var lite bekymrad. Jag hörde att hon låg fjärde invändigt. Men vi har fler hästar som har vunnit från fjärde invändigt. Det är bättre position än ledningen ibland kanske? Kan vara. Grattis till det här. Tackar.